hoppar igång Anders Persson, Rolén och Viktor Spångberg givetvis. Om man ska liksom kunna... ja, då tappar han. Det där så riktigt illa ut. Rolén tappar skäret och man har för att Joakim Bergman snart är på isen igen. Seppinen skjuter. Ja, det blir ju farligt. Och första målet är för hemmalaget. Är det Hulthammar som trycker in den? Kommer en fin boll in till Stadin som trycker in den i luften. Ett snyggt mål och krockar med Altonen. Ja, det gör han fantastiskt här i snedet. Han får ju bollen och på mitten och åker slalom emellan. Och tyvärr för Motalas del så börjar man att stöta på Albin och det... Ja. Jättefin räddning och fantastisk passning. Och vilket skott! Och det är Viktor Spångberg som skjuter 2-2. Och då har vi kvitterat på Kåbygg Arena. Seppinen. Bra spelat mot Florén som flippar den mot Hulthammar som skjuter i mål! Viktor Hulthammar! Vilken succé för Nässjösonen! 3-2! Oh, vad är det som händer? Den sätter den... Fredrik Lönja. Den andra bollen, straff. Klar på klubban. Straff för Motala i ett... Filip Florén mot Joel Åtén. Kåbygg Arena. 3-2 för Motala. Ska det här bli 4-2? Hon skjuter i mål! Filip Florén skickar in 4-2. Till slut IFK. Han kämpar och sliter. Och Saik skapar inte mycket. Man har ett läge där när David är fri och lägger det.